För 20 år sedan slogs portarna upp till Gamla Uppsala historiska centrum. Ett museum som försöker förmedla en nästan 2000-årig historia. Det var inte en självklarhet att det skulle stå ett museum här. Hur skulle det se ut? Och vad skulle det innehålla? Eller vad skulle det ens heta? Hej, mitt namn är Johan Jonsson och jag jobbar här på Gamla Uppsala museum. Jag för Gamla Uppsala historiska center bytte namn till Gamla Uppsala museum. Och det är lite speciellt museum. Vi har ju inte det stora föremålet som folk kommer att kolla efter inne på själva museet. Utan det är ju Uppsala högar och fornlämningsområdet. Men museet finns här för att förmedla en kunskap som kan vara bra att ha när man går runt i fornlämningsområdet och ser på högarna. Vi ska inte heller bara förmedla historien om varför högarna uppfördes, utan hur folk har kommit hit i 1500 år för att se på högarna. Och hur vi än ser på oss själva så är ju vi också en del av historien. Och Gamla Uppsala museum har nu funnits i 20 år och blivit en del av Gamla Uppsalas historia. Det är ett spännande museum där inne möter ute, dåtid möter nutid och fortsätter in i framtiden. Varför bygger man en museum här i Gamla Uppsala? En plats där man kan tänka sig att högarna ska tala för sig själv. Innan museet fanns här så fanns det en hel del skyltar som satt uppe lite här och var. Men man gjorde en undersökning och kom fram till att ett museum skulle vara väldigt bra att kunna förmedla historien bakom till exempel högarna. Det skulle också vara en plats där man kunde ställa ut föremål som har hittats i området. Men att bygga ett museum visade sig inte vara så lätt. Var skulle man lägga museet? Det är en fornlämningsplats som är väldigt delikat. Hur skulle museet se ut? Åsikterna var många och förslagen strömmade in. Vissa djärvare än andra. En ville att man skulle gräva ut hela mitthögen och placera museet inne i själva mitthögen. En annan tyckte att man skulle behålla en sorts bystämning och bygga in museet så att det passade in i en by. En sak som alla hade gemensamt i alla fall var att man tyckte att det inte skulle ta fokus ifrån högarna. Riksantikvarieämbetet, de valde arkitektkontoret Nyréns. Och de hade kommit fram med en modell till museet innan man valde platsen. Den dåvarande riksantikvarien, han beskrev den här museeritningen så att den var så integrerad att det kändes mer som att man kunde flytta in verkligheten i museet men samtidigt gå ut och titta på verkligheten utanför. Reaktionerna över var det historiska centret skulle ligga var många. En hetsk debatt blossade upp i valet att plocka ner Matsgården. En våffelstuga som legat på platsen under en längre tid. Tidningsartiklar och insändare skrevs och man debatterade i radio och på tv. Som kompromiss beslutade man att plocka ner Matsgården, redo att förflyttas till nytt läge. Men nu, efter 20 år, så står den emellertid kvar i sitt förråd. Reaktionerna var också många till Carl Nyréns förslag. En upp- och nedvänd eka var det någon som sa, en valnöt en annan. Men de positiva reaktionerna var ändå fler. Och idag anser jag att vi nog kan skåda ett mästerverk i att bygga en så stor byggnad som det ändå är. Som dels inte tar bort känslan där det ligger undangömt men ändå fullt synligt. Och när man kommer närmare slås man av hur man får in så mycket symbolik i bara formen av en byggnad. Valet av arkitekt föll på Carl Nyrén och Thomas Rosén. Carl Nyrén var huvudarkitekten. Och Carl Nyrén är en av de stora arkitekterna i Sverige under andra hälften av 1900-talet och början på 2000-talet. Han har bland annat ritat Sparbankshuset i Stockholm, Farmacias hus i Fyrislund i Uppsala. Och han har arbetat med museer tidigare. Samtidigt som det här så arbetade han med Vitlycke museum i Tanum.
Arkitekturen är en av våra stora konstformer. Vi ser den varje dag, var vi än är. Om det än är så att vi är mitt i Stockholm och tittar på Ragnar Östbergs stadshus. Eller på vandring mellan Nikkaluokta och Abisko, där vi kommer fram till John Åkerlunds turiststation. Bakom varenda hus finns det någon som utifrån sin kreativa tanke format och skapat det den människan tycker är bäst utifrån en uppsjö av faktorer. Vi möter arkitekturen mer än någon annan konstform och det gör också att det finns nästan alltid lika många åsikter som det finns människor. För arkitekturen berör verkligen människan. Gamla Uppsala museum är verkligen ett konstverk i sig själv. Där man kan göra kopplingar till platsen den representerar. En del ser ett skepp och det kan ju ge kopplingar till bland annat de båtgravar som finns i till exempel Vendel. Vissa ser ett öga och med ögat så kan man ju tänka sig att det antingen blickar tillbaka i tiden eller framåt i tiden. Eller att det är allseende ögat som ser hela historien. Andra kan se en koppling till den hallbyggnad som en gång låg en bit ifrån där museet ligger idag. Carl Nyrén, han såg det själv som en kulle. Uppsala museum är ingen fyrkantig klassisk byggnad. Den har 12 sidor. Och det passar väldigt väl in i konceptet att man inte ska ta så mycket visuell plats i landskapet. Arkitekten Carl Nyrén, han var van vid det här. Han hade ritat många runda eller mångsidiga byggnader tidigare. Han har sagt att han som barn var väldigt blyg. Och när han gick i skolan så vågade han aldrig riktigt titta runt hörnet på det äldre barnen. När han väl blev arkitekt och skulle rita sin första skola så gjorde han den rund. Om Gamla Uppsala museum sa han i ABC 1999 att det är en 12-sidig byggnad, 12 ytterväggar, lika stora ytterväggar, måttligt stora ytterväggar. Man ska helst inte se mer än en eller två åt gången, så man ska inte upptäcka hur stor byggnaden är. Det är först när man kommer in som man ska bli överraskad. Vad vi ser här på utsidan i Gamla Uppsala museum är en fascinerande historia i sig. Stående ekplank. Och det har koppling dels till Carl Nyréns Vitlycke museum som han ritade i Tanum, där liknande ekplans finns. Och sen till hallbyggnaden som stod inte långt ifrån där museet står idag. Eller den tidigare träkyrka som står där dagens kyrka står. Att bygga med stående plank eller väggstavar är en tradition som går tillbaks långt i Nordeuropas historia. På järnåldern så byggde man många hallar just med stående plank eller väggstavar. Men den här ekfasaden, den har en annan fascinerande historia att berätta. För flera hundra år sedan så blev det olagligt för vanligt folk att hugga ner ek. Ek var viktigt för att till exempel bygga skepp. Så all ek tillföll staten eller kungen. Men det gick så där för den här lagen. Det stoppade inte de flesta utan det höggs hej vilt i de svenska skogarna. Det här gjorde inte så mycket. För Sverige fick nämligen det största av sitt ekbestånd från svenska besittningar ute i Europa. Framförallt svenska pommern. År 1815 så blev Sverige då av med pommern. Och då märktes det en stor skillnad. Johan Aron av Borneman gjorde därför en inventering i de svenska skogarna 1819 och upptäckte den uppenbara bristen. Hovjägmästare av Ström gjorde därför slag i saken på Kungsgården på Visingsö. Man har kommit fram till att det var mycket bra förutsättningar att odla bra ek till framtida generationers flottbyggande. År 1831 startade projektet och man planterade ut 307 000 plantor och sådde flera miljoner ollon. Noggrant planterade man gran runt om den samt kvistar ekarna så att ekarna skulle växa sig raka och fina. Tiden gick. År 1975 ansåg man att träden var klara för avverkning och man rapporterade in detta. Självklart
så hade man för länge sedan slutat göra flottans fartyg av ek. Däremot så blev det bland det finaste virke vi kunde ha för prominenta byggnader och restaureringar. En del av virket har gått till restaureringen på Stockholms slott. Andra till byggandet av svenska ambassaden i Pretoria. Och till Gamla Uppsala museum gick 200 kubikmeter ek. Lik Gamla Uppsala museum så är det statens fastighetsverk som sköter om ekskogen på Visingsö. Och på platsen fortsätter man plantera ek på samma sätt. Dels för att bevara det kulturlandskap som man startade på Kungsgården för 189 år sedan. Ekskogen är öppen för allmänheten och ger en mycket fin naturupplevelse. För en del av oss kanske inte år 2000 känns som så länge sedan. Men tekniken har utvecklats i rasande fart. Vi har också fått ett nytt sätt att presentera saker. Och vi har fått ett annat synsätt i vilka saker vi vill belysa. Här på Gamla Uppsala museum har vi följt med i utvecklingen. Vi har fått tekniken för att visa upp historien i ett helt nytt sken. Gamla Uppsala museum har också blivit en naturlig plats för skolor att ta hit skolungdomar på. Och vi har jobbat med att vara ett museum i tiden för att visa historien för en ny generation. År 2000 så kunde man nog tro att i framtiden så fanns det en teknik så man kunde se hur Gamla Uppsala såg ut runt, säg, 650. Och nu, för några år sedan, så kom den tekniken som gör det möjligt för oss att kunna gå runt här på fornlämningsområdet och se hur Gamla Uppsala kan ha sett ut. Här på museet så kan man låna en surfplatta av oss. Den här surfplattan får man ha med sig runt på fornlämningsområdet, och via Gamla Uppsala-appen så ser man hur det såg ut, eller hur vi tror att det såg ut, runt 650. Det finns också en annan möjlighet, och det är att få en VR-upplevelse. Från det här rummet på övervåningen på Gamla Uppsala museum så kan man med VR-glasögon och handkontroller gå runt i Gamla Uppsala runt 650. Så framtiden är lite här, och vi får se vad som händer ytterligare i framtiden. Jag skulle vilja tacka så mycket för mig. Jag heter som sagt Johan Jonsson, jobbar här på Gamla Uppsala museum. Tack så mycket.